Men Anders, hur är det med kupperna? FA-kuppen eller Liga-kuppen, vilken rankar man högst som spelare? Ja, till att flytta strecket också här. Genialiskt. Är det det? Är det geni eller idiot? Telefonen på, va? Det kanske ringer snart. Ja, det finns ingen möjlighet. Jag menar ju att den där arenan skulle ha haft något namn efter någon stor AIK-are. Jag var ju inne på att Hamrin, Kurt Hamrin, som spelade. Det känns att han orkar ta sig upp. Det är bara att glömma liksom. Bollen är fixad. Tackar. Ja, välkommen till Uppsnack Stryktipset med mig Jonas Weimer, Anders Limpar, Speltorsten och Bosse. Anders, du är tillbaka i Sverige igen. Ja, skönt tycker jag. Alltid skönt att vara hemma. Det är roligt att vara iväg, men det var kanske lite mycket fotboll för min del. 15 matcher på 11 VM-arenor, så att det blöder ögonen. Men roligt ändå att se det här asiatiska mästerskapet tycker jag, för det är udda matcher så att säga. Det är lite sämre kvalitet på vissa lag. Var det någon arena som någon svensk arena som slår någon av arenorna där i? Nej, det finns inte möjlighet. Att VM-invigningen där med 88 000 åskådare och Qatar vinner med, jag tror det var 2-0. Den var magisk. Det var riktigt, riktigt häftigt. Sådana arenor finns ju knappt i Europa. Det är inte många som har runt 90 000. Hur var korven? Var den bra på alla arenor eller? Det fanns inga sådana grejer riktigt. Det var ju liksom inga fulla människor, inget slagsmål, inga alkohol. Det var ju bara liksom konstiga mackor och baguetter och massor med syrliga efterrätter. Men. Ja, härligt. Och Bosse, du ska ju väcka till tandläkaren, så vi har ju ett stressigt schema idag här på. Jäktigt schema, nej, men vi har ju varit inne på hur olika det är. Väl. Jag har ju varit på Hammarens IP igen och kollat Marie Fred och kan rapportera att det är en ny målvakt på väg in och några provspelare och grabbarna kör lite jiu-jitsu, heter det Anders? Jättebra uttal. Ja. Det är precis som jag på. Och kan bli lite modigare och lite vigare och sådär. Så att ja, vi ser fram emot seriestart. Höll inte Zlatan på med sånt där också? Eller det kanske var mer karate? Eller? Det var taekwondo, ja just det. Det är bra att sträcka. Han har ju en 5-10 mål som han har gjort på det sättet också. Att ja, han har gått upp till de där vinklarna. Och Tony, du är i Norge. Jag är här i Norge och blev taggad när jag hörde jiu-jitsu här. Då blir man ju sugen att börja igen. Heter det inte jiu-jitsu, tror jag? Jiu-jitsu, tom hand. Det är fina grejer. Jag har ett lila bälte i brasiliansk jiu-jitsu faktiskt. Oj jäklar. En brons har jag också. Ja, du har nog bäst meriter av oss. Det är den bästa kampsporten ni kan träna. Det kan till och med ni äldre herrar, jag tänker mest på Jonas och Anders här. Det är något för er alltså. Nej då, Bosse skulle kunna träna jiu-jitsu också. Det är inte så våldsamt som man tror. Så det är bra gymnastik alltså. Gubbgympa kallar jag det. Ja, det är bra, för jag fryser av fötter. Jag kommer ju inte ner och knyta skorna. Det är jättekallt av fötterna nu på vintern. Det är jobbigt sånt. Tony, du som känner oss nu, vem av mig, Anders och Bosse skulle vara bäst, tror du, i jiu-jitsu? Nej, Anders slaktar er. Det är ingen snack alltså. Han gör det. Om jag och Bosse är i lag då? Så vi tar någon från Marsen. Jag ser på Anders, han ges inte. Han ges inte. Han är jävla vinnare alltså. Ja, lite pitbull. Ja, det är bra sport det där. Fantastiskt. Ska vi kolla på förra veckans rad här också på Stryktipset? Det blev alltså 2,3 miljoner utdelning här. Vi hade en lottad match också. Vi får ju 10 på våran gemensamma. Missar på Middlesbrough som inte lyckas vinna här. Vi spikar ju den allihopa, tror jag, på våra singelrader också. Blackburn pratar jag upp. 1-1 bara där. Jag fick 11 på min inskickade rad. Vad säger vi om den här? Jag gick ut starkt. Jag hade kryss 2 på de första 3 matcherna. Men Brentford lyckades vinna där, men samtidigt så pillade ju Huddersfield in en där som sänkte många. Middlesbrough stod den i 90% eller sånt där, det var ju helt galet. Då lyckades Rotterdam kvittera, så det var ju, och sen åkte jag på en lottning, det var tuff. Ja, du hade ju några fina drag, du hade ju Leighton Orient som din skräll också. Ja, Leighton Orient satt där, men man är nära, men då är man inte nära. Ja, det var ju det. Middlesbrough åkte, fick ett bortdömt på övertiden också. Just det. Där var det nog många som svor. Ja, jag fällde ju mig för 13, både den och så var det någon annan. Jo, det var Blackburn, ja, som inte lyckades slå Huddersfield, så var det.
Bosse, Jag vad höll ju säger på att du? äta upp mina ord, Bosse. Det var ju nära det där med Huddersfield. Var det inte de som du hade som skräll? Jo, jag hade ju de som skräll och jag hade ju Brentford som spik. Så att det var väl det enda jag var nöjd med på den där raden. För övrigt så blev det ju inte så mycket. Så att, ja. Men vi tar nya tag och vi ger oss aldrig. Utan det blir lite, heter det jujutsu? Ja, jujutsu. Så fram med lila bältet nu så ska vi köra så det knakar om det till helgen. Det är anmärkningsvärt med Birmingham här också, så fort man bytte tränare här. Mowbray, eller vad heter han som Ja, kom fyra in? raka va? Ja, exakt. Då är formen helt plötsligt spikrakt uppåt. Så de får vi passas för den här veckan också kanske på Ja. Streaktipset. Och veckans rad då, det är ju fem FA-cupmatcher, två Championship och sex League One. Så det är en klurig kupong den här veckan också. Jag tänker bara att vi börjar med lite veckans snackisar och det här är asiatiska mästerskapet. Här måste man vara duktig på flaggor. Jag vet inte, Anders, är du bra på flaggor? Ja, det är det första där. Det är ju Qatar, självklart, som är en kandidat. De har jävla fina spelare. Sen har du ju Saudiarabien ju bort sig om man tänker på spel. Odds, de stod 1,67 igår. Jag tänkte sälja hela hus och bil och allting mot Thailand. Det var 0-0. Så där gick det många med på. Men Saudiarabien, Sydkorea, den kan man ju se på förhand. Det är en moralisk semifinal. Iran med Ghoddos, det är fantastiskt. Sen har du ju då Japan som möter, ja, är det, vad är det där? Bahrain, Bahrain. Ja, det är Bahrain väldigt har de. lik Och det, Katars flagga. så att, ja, de kommer ju gå långt, både Japan och Sydkorea här och Iran. Qatar kommer ju på sin, ja, det är öppet. Uzbekistan är min skrällvarning. De är fantastiska fotbollsspelare och de De har ju får ju bra möta lottning. Thailand. Syrien kvala in också till slutspel här, de är helt lyriska och kramar varandra i direktsändningen och börjar grina när de står och intervjuaren står och grinar och kramar tränaren där, Hector Cooper, och det var grinkalas. Det var så jäkla häftigt att se. Syrianerna vidare. Vad heter Sydkorea här? Det var ju de som tabbade sig. De spelade 2-2 mot Jordanien. Sen låg man under med 3-2 mot Malaysia. I Var 3-3. 115 minuter gjorde Son 3-3. Det är Ja, det därför går de gick lite vidare. knackigt för dem. Det går lite knackigt för dem, men man ser att de är som fotbollsspelare i Japan och Sydkorea, de är överlägsna de flesta. Och som powerlag så har du Iran som en outsider också, och Qatar. Men man tänker Men här, så alltså, går Sydkorea vidare för de ju möta Australien säkert och det är en svår Australien var jag lottning. inte alls imponerad av. Väldigt tröga, robotliknande fotbollsspelare, skolade, men det händer ingenting. Det kan ju vara så här att de går vidare på straffar, typ som vi. Ja, det men är alltså spännande att följa. fotbollen måste ha utvecklats i Asien. När jag var i Asien för 20 år sedan, Malaysia var skräp, Thailand var skräp, Vietnam var skräp. Alla de här lagen, Indonesien var skräp, alla de lagen i Sydostasien var ju helt bedrövligt dålig fotboll alltså. Men Det det är lite på låg frammarsch. nivå. Alltså det är bra standard på alla spelare som spelar här. Men det är ju mindre bra om man jämförs med Europa, om man så säger. Här har vi ju namnen på flaggorna också, men inte slutbildsträdet. Afrikanska då? Bosse, har du följt afrikanska mästerskapet någonting? Nej, jag ska inte försöka dra någon vals kring det. Jag har inte följt det där speciellt, men ska följa det. För det är klart, när det börjar dra ihop sig till kvartsfinaler och framförallt semifinaler, då fångar det mitt öga. Men nej, jag följer inte det där så att jag kan bidra med någonting. Faktiskt, varken den Nej, jag har asiatiska inte eller... heller följt någonting. Jag bara noterar att Ghana, Algeriet och Tunisien, det är ju tre ganska stora lag som har fått lämna, så det har varit lite skrällar här i afrikanska också. Jag vet inte om du har följt någonting, Tony, med Ja, jag afrikanska? har följt det här med David. Har ju, på bettingstugan har ju räknat ut en del spel från afrikanska. Så jag har följt det och sett lite grann. Och det är roligt. Alltså, allt händer i Afrika. Så det är som förra gången nästan. Det är lite sjuka grejer som händer här. Och mycket sådana konstiga beslut som tas i matcherna och sådär. Speciellt på slutet av matcherna. Så det är intressant att se. Det är mycket drama, det är det. Ja, det var någon målvakt som gjorde någon tabbe där, va? Styrde ut någon boll till hörna i sista sekunden som han hade kunnat Ja, men släppa. så var det ju sist också. Så var det någon back som bara smällde bollen liksom till hörna helt omarkerad. Och, Och så ja, gör den de där ju mål. målvakten du pratade om, det var ju, Var det vilken Ghana match var det? kanske? Ja, jag tror det var helt otroligt. De släppte in där också. Det var ju, men De så har släppte det in på varit en hörnan stund. som blev.
Ja, det har varit mycket sånt där och det var det ju sista afrikanska mästerskapen också. Andra snackisen, Bosse, det här rullar ju vidare. Förbundskaptenen, det har vi som ett stående inslag här på bettingstugan. Vi får se om vi håller på fram till midsommar. Men senaste nytt är ju med Jens Andersson här från Pågon i Polen. Ja, du tänker på Jens Gustafsson, men Ja, Jens Gustafsson, ja, förlåt. men det är en sån broder. Ja. Ja, det här är ju en kille som har varit inne lite i huset i Solna där med U21 och ja, har en hygglig meritlista som tränare. Spelade ju lite i Brage och Falkenberg tror jag. Ja, men det senaste är ju att han har tackat nej där om jag har följt nyheterna och det rullar väl vidare där. Den här Jon Dahl Tomasson är väl fortfarande ett namn. Håkan Eriksson, förbundskapten på Färöarna, börjar ju nämnas som mer och mer en het kandidat. Men vi får se. Det är en välbevarad hemlighet så länge. Kim Källström lovade ju svenska folket att före nästa landskamp, den som går i mars, så skulle det där vara klart. Det Man där kan får lägga ingen lite väl overallen bli. själv där, Kim, till slut. Vi får se. Ja, man ska hålla löftet, men alltså det är ingen som vill coacha. Det är ingen som vill träna Sverige längre alltså. Anders, du har telefonen på, va? Det kanske ringer snart. Ja, det finns ingen möjlighet. Men det är en jävla parodi det här egentligen. Att man inte kan lösa det när man ändå sparkar Janne där. Då måste man väl ha en god ersättare, tycker jag, redan då. Men det sköts inte riktigt rumsrent, tycker jag. Men Nej. den eviga frågan, fick Janne Andersson sparken eller avgick han själv? Nej, han fick sparken. Annars skulle han ha varit kvar fortfarande. Ja, men man vet ju aldrig, de här svenska landslagen blir ju aldrig sparkade. De avgår ju alltid Jo, före det är eller klart efter han säsong. varit sparkad. Annars skulle han ju fortsatt. Han Han är så jävla tjurig alltså. kände nog vart vinden blåste. Han hade ju fått sparken om han inte hade lämnat, så det var väl en. Ja, men det som var lite intressant, Jonas, på en kortis där, det var ju de här killarna som var på Idrottsgalan. Jag tänker på Ravelli Just det. och Patrik Andersson och de här. När de fick frågan så var de ju direkt inne på före detta storspelare, alltså Henke Larsson och inte minst då Jonas Tern. Det är ju liksom deras gubbe och den tar vi rygg på. Men jag tror att relationerna mellan förbundet och Jonas Tern har aldrig varit riktigt bra, så att jag tror inte att det är spåret, det riktigt tuffa spåret. Men vi får se. Men jag tycker det var intressant att höra de här före detta storspelarna ändå nämna. Och Henke Larsson, han sa nej, jag har för bra liv, så att han avfärdade väl det där Det ganska är klart han tydligt. gjorde det. Men Jonas Tern hade ju varit jävligt intressant alltså, för den spelartypen blir ju alltid bra tränare också. Så det hade jag ju verkligen sett fram emot. Australian Open rullar vidare också. Jag har inte sett någonting här, men jag vet att du följer Tony. Yes, Sinner vann, slog ut Djokovic. Vart ska vi slänga in pengarna? Sinner vinner det här hela skiten. Det är bara att lasta Maxbet Han så fort. är en ruskig form, Sinner, men det är också Sverre som är... Det är en ruskig semifinal som håller på nu. Jag såg Sinner-matchen här och han är riktigt jävla bra form. Jag tror att det blir Sverre Sinner i final där Sinner vinner hela skiten. Ja, men 2,65 är bra här. vi hoppas på Danil i semin så vi får bättre odds på Sinner. 9 gånger pengarna på Sverige vad man vill chansa där. Jag tror inte han håller det här hela vägen då, det tror jag inte. Men Alltså nu han är det ju ut... chans när Djokovic är borta. Annars hade Djokovic vunnit enkelt mot både Zverev, han Nadal. utklassade Alcaraz. Det var skrek om det, så han är ju i jätteform också. Vi får se, det blir intressant att se. Just nu, den har väl börjat nu eller har den börjat snart den andra va? Jag tror att den är på gång i alla fall. Ja, men Har vi Sinner sett den slog matchen? Djokovic, var det så? Ja, Ja. sent. Första seten, han utklassade Djokovic 6-1, 6-2 eller något. Sen vaknade Djokovic. Jag förlorade ett speltips på den matchen för Djokovic vaknade för sent. Och i fjärde så hade Djokovic 40-0 och blev bruten från det. Tappade fem raka, sex raka och så var det färdigt. Sista snackisen här då. Har ni hört talas om bärkriget? Det stora bärkriget. Det låter som att det är uppe hos mig någonstans. Petter Stordalen har ju köpt arenanamnet här Yes. till Friends Arena som kommer byta namn till Strawberry Arena, AIK. AIKs arena kommer alltså heta Strawberry. Vad säger vi om det namnet, Bosse? Det är ju inget bra. Kommersiell. Det kommer bli så där. Det kommer bli något skämt i stort sett inför varje Ja, omgång. Nej, jag det har menar varit ju så att jävla mycket.
Jag menar ju att den där arenan skulle ha haft något namn efter någon stor AIK-are. Jag var ju inne på att Hamrin, Kurt Hamrin, som spelade VM-final för Sverige på Gamla Råsunda och en stor AIK-ikon. Det kunde gott kunna heta att Hamrin Arena. Det tycker jag den där norrmannen kunde ha bjudit på. Men ja, jordgubben. Ska vi ha en arena som kallas jordgubben? Ja. Lennart Han är Johansson. han Globen, är. så Globen, jordgubben, det är bara att köra på liksom. Ja, men Globen är ju någonting som känns Det är en lite bättre Glob i alla fall. än jordgubben. Anders Lennart Johansson Johansson. eller jordgubben? Det är ju våran nationalarena. Det skulle väl Ja. heta Gunnar Nordahl eller som du säger Lennart Johansson Arena eller något sånt där mäktigt. Kurre Hamrin Arena. Jag Alltså, får varför ta inte? Stordalen i örat här när jag åker in till Oslo Det är nästa bra. gång. Det är bra. Men Han är ju rolig, han är ju skön snubbe den här Stordalen, så det är klart att han passar på här och skojar lite med oss svenskar genom att ja, köra det på vår tror jag. nationalarena. Det är ju, det här har han gjort med glimten i ögat och tycker att det här är ju ett livsmål för han och bara jävlas lite med söta bror. Vi kanske får kontra och köpa någonting i Norge som är heligt. De säljer ju inte ut sig som svenskar. Men nu i alla fall så har ju Hallon gått in och lagt ett bud på Tele2. Så att det kan ju bli ett riktigt hett derby här i vår med jordgubbarna mot hallonen. Vad tror du om den? Ja, bra där. Ja, bra Det där. då blir GIF Sundsvalls arena, det blir Smultronarena Ja. då. Eller Hjortronarena kanske. Bergkriget alltså. Vi får se vart det landar någonstans. Ska vi slänga oss på den här raden nu? Yes. 13 matcher har vi. Ingen jackpot den här Jag tycker veckan. vi skippar hela uppsnacket och bara snackar skit istället. Vi börjar med match nummer ett tycker jag här med Fulham mot Newcastle. FA-cupens fjärde runda här, 20-0 på Craven Cottage. Fulham som slog ut Rotterdam 1-0 i cupen har rykt vidare. Och Newcastle, de hade ju inga problem mot Sunderland 3-0. Vad säger vi om den här matchen, Anders? Ja, FA-cupen i all ära, den är ju en cup där det är så mycket skrällar där varenda år och den är ju fantastisk. Det beror lite på var man ligger i tabellen, hur man ska tolka lagen. Ligger man i botten så kan jag garantera dig att man tar en plats i Premier League 100 gånger mer än att vinna och satsa på FA-cupen. I den här matchen så går jag på en rak tvåa. Newcastle är ett bättre lag, de har dålig form, men om man summerar upp deras säsong så är den ganska dålig på båda händer. Så att de måste upp till bevis här nu, Newcastle, för att visa sina fans att de är rökta i Premier League. De kommer inte åka ur, men de är rökta för toppstriden. Så att jag tror att de kommer ställa upp. Båda lagen kommer ställa upp med det bästa de har. Och jag tror att, och har känslan att Newcastle har bättre spelare och vinner den här matchen. Det är en liten miniskräll om man så får säga, för det är ändå Fulham på hemmaplan. En liten miniskräll, men jag går på en rak tvåa för att det här kommer det satsas ordentligt från Newcastles sida och de har så gott som fullt lag. De har väl lite småskavanker och några skador och så vidare, men Newcastle vinner den här matchen. Bosse, du tar rygg här på Anders, säger X2. Ja, det gör jag. Alltså, det är absolut. Det som talar för ändå att det kan bli en jämn match, det är ju att Newcastle är ett sämre lag på bortaplan, det vet vi. Joel Linton tycker jag, om jag skulle klassa spelarna där i Newcastle, tycker jag att han är kanske en av de mest betydelsefulla och han är ju långtidsskadad som vi vet. Va? Så det är ju ett klart minus. Fulham spelade ju ligacup mot Liverpool i veckan, såg jag matchen och alltså det är ett bra lag och framförallt hemma. Så att jag tar rygg på resonemanget om att Newcastle är favorit i den här matchen och ska vinna den. Men jag garderar upp med ett kryss där för jag tror att det ändå blir ganska jämnt. Alltså, Fulham hade ju, även om Liverpool vann det där rättvist till slut va, med dubbelmöte, så de var väldigt nära att haka på där. Alltså. Det blev 1-1 till slut. Ja, exakt. En jämn match. Tony, känner du här? Uff, den här är svår. Jag är inne på Anders linje här också. Spik 2, ett alternativ. Jag har i nuläget kryss 2, men det är ju som Anders säger. Båda lagen kommer ställa det bästa som de har tillgängligt här den här lördagen. Och det kommer vara. Och Newcastle har ju mycket att bevisa. Det är det som är grejen. De behöver hitta formen. Det här är ju perfekt match och hitta formen och komma in i tugget igen. Och de har som sagt en del skador här och där. Det har de haft hela säsongen, så det är väl inga nyheter så sett. Och de ska ju vara bättre. Men
Det beror på sträckningen här hur det blir. Om Newcastle trillar upp mot 50, då blir det helgardering. Ligger de runt 40 så kan jag spika liksom. Det har mycket med det att göra, men de ska ju ställa bäst. Båda lagen kommer ju ställa det bästa de har och så där. Och Fulham spelade väl hemma i veckan också, så det är nog inga trötthetssymptomer så sett, för de har inte behövt resa och sånt där. Så de har varit rätt hemma och skön stämning tror jag. Så det kan bli ett orosmoment för Newcastle. För Fulham är ju inte jättedåliga och kan ju göra mål. Så vi får se helt enkelt. De spelade ju. Det som talar lite också för Newcastle är ju att de har haft en ganska lång vila nu då, så att det är en stor plusfaktor, det ska man inte glömma bort. Nej, just när man har så där mycket skador så får man, nu är det 2 veckor sedan de spelade, så då kanske några spelare kommer tillbaka också här. Har ju fortfarande en ganska lång skadelista, men den börjar ju ändå minska lite i alla fall. Fulham har ju 3 spelare borta i Afrika också. Balot, Traoré, Iwobi och Bassey. Och Traoré är skadad, så att de har ju också några spelare borta. 2 dagar vila bara, heldagar alltså, eftersom de spelade i onsdags. Så det är ju det som talar för Newcastle. Men jag vågar inte riktigt lita på Newcastle. Jag kör 1-2 här, för att kolla man formen här. De har ju 2 vinster de senaste 10 matcherna och Ja, 8 förluster. Och då är en av de vinsterna mot Sunderland. Så jag vet inte om man kan Dåligt. räkna. Så att det är ju inget lag man helt kan lita på. Och sen är det cupen, då vet man också att allting kan hända. Så att jag gillar ändå att ha med något mer tecken. Kryss eller ettan kanske. Men jag kör Därför är 1. jag en liten minusskräll i den här matchen. Som jag sa, det är en liten minusskräll. Fulham kan vara favoriter kanske i den här matchen, men det är Ja, som sagt. och samtidigt är det ju bra procent på Newcastle just nu. Vi får se var de landar, men det kanske inte sträckas upp så högt. Så det kan ju vara en rolig spik också. Det känns som att svenska folket kommer kräma på tvåan och kryss två i den här matchen av enkelheten. Liksom. Det tror jag. Jag tror att man kanske måste jaga Fulham runt 30% för att dra in och stålar i helgen. Ja, det är ju tätt matchande också. 2 dagar sedan spelar de i ligan igen också. Så att. Men Anders, hur är det med cuperna? FA-cupen eller ligacupen? Vilken rankar man högst som Ja, spelare? FA-cupen är 10 gånger högre och viktigare än ligacupen. När man summerar upp säsongen efteråt, då är ligacupen jäkligt viktig, för det är en titel. Men under säsongen, då viftar man bort den här ligacupen. Det kan man spela med B-laget och så vidare, och den är inte så noga. Och det är Champions League och landskamper och FA-cup. Men när det kommer till att summera upp den, då står de där och är så stolta för en ligacupseger, tro mig. Men den är 10 gånger större, FA-cupen, och vinna en ligacup. Jag tänker också för Eddie Howe här, Bosse, han är ju lite ifrågasatt. Det här kan ju vara ett sätt att hålla sig kvar också som Ja, tränare. men det är också en faktor, tycker jag, lite den här turbulensen som är just i Newcastle nu. Det pratas mycket om försäljningar. Trippier är på väg till Tyskland och det har ryktats till och med att de måste sälja Isak. Det där skapar ju också lite oro, inte minst hos managern själv. Va? Så att FA-cupen är ju som Anders säger, den är ganska viktig här i och med att chansen till Champions League-plats är borta. Så att visst ligger det mycket i den här matchen, men det gör det ju för Fulham också. Det var ju Marciniak som sänkte Newcastle med en riktig höger, alltså när han gav straffen till PSG. Efter det så vann de mot United och spelade ut United några dagar efter, men efter det har det ju varit bedrövligt alltså. Det Vad var var som att de den? tappade moralen och allting där och med den. För de var ju klara för Champions League där. Och PSG var väl mer eller mindre ute. Och så fick de den där straffen och det sänkte dem alltså. Ja, det var ju den där veckans jätteidiot, var Hansen. Ja, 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 vi går vidare till andra matchen här och då ska vi prata om Everton mot Luton här på Goodison Park. Everton som slog Crystal Palace i dubbelmöte 0-0 och 1-0 hemma. André Gomes, matchvinnare. Och Luton, de spelar ju 0-0 hemma, men vann med 2-1 mot Bolton på bortaplan här. Ogbene matchvinnare. Anders, Everton, de är indragna igen i bottenstriden i ligan här, men. Ja, och det är de, ursäkta, på grund av att man har tagit bort 10 poäng, annars ligger man i mitten. Ryktena säger att de ska ta bort 10 till, är det uppe på bordet, så är det massor med skit. Så, nej, hit och dit med Newcastle och Chelsea och bla bla bla. Men Everton är ett mer kupplag numera än vad de är stabila i ligan. Ser man till formen på båda lagen så har man 1-2-1. En vinst, 2 oavgjorda, en förlust. Det är likadan form. Men jag går på en rak etta här, för att Everton är bättre offensivt än vad Luton är
defensivt på bortaplan. Jag tror att samma sak som vi snackade om Newcastle, Everton, de har ju allt att bevisa för sina fans. De är en av de bästa fansen, galnaste fansen, trognaste fansen som finns i England. Jag går på en lag 1, jag spelar med hjärtat. Jag tror också på Everton som kommer klura sig ur det här. För att här är deras chans att vinna någonting i år. Och då kör de fullt ut. Jag tror ju att de kan haka sig kvar i Premier League. Men för mig är det här en rak 1 och hoppas verkligen att de vinner. Du betar av 2 spikar direkt här första 2 yes. matcherna. Skönt. Och ha mer tecken sen. Bosse, hur känner du med Everton här och Luton? Jag är helt garderat den här matchen rakt av. Alltså 2 mål på 5 matcher har Everton gjort och det imponerar ju inte. Jag vet hemmaplan och allt det där. Men det här är ju 2 lag som både formmässigt och resultatmässigt ligger väldigt lika. Och vad vi vet om Luton, det är ju ett lag som inte viker ner sig. Och jag tror att de också gillar att spela lite på kontring. Så att jag törs inte ta ställning i den här matchen, utan jag har verkligen helgarderat den. Och jag tror det kommer att behövas. Tony, tar du någon mellanväg här eller vad känner du? Nej, jag har inte den här. Jag har satt ut 1 kryss på den här för Löble, som man säger här i Norge. Men det är en svår match. Det som Bosse är inne på, Luton kan ligga här och ligga på kontrig och bli farliga. Everton har mycket press på hemmaplan också och det kan sätta lite käppar i hjulen. Det är svårt. 1 kryss känns ju enkelt, men det beror lite på här alltså hur det kommer närmaste timmen alltså. Jag skulle vilja kunna tänka mig att spika Everton också, men det här är precis som den andra matchen. Det är inte helt säkert att Everton tar det här, så jag vill nog gärna ha en till en gardering på den här. För det har gått trögt. De hade ju sina 4 vinster där och såg ut och gå och vinna Premier League en period nästan. Och sen så kom verkligheten i kapp dem. Men jag tycker inte de har varit alldeles för usla heller. Men jag tror att Luton passar dem ganska dåligt. Så sett. Jag tror att, vad tror du Anders? Alltså, kommer man att matcha sina bästa lag? Kommer Everton att lägga in allt de har i det här? Eller är det liksom klara livet i ligan som hjälper? För det tycker jag är en faktor. Du var inne på det lite tidigare. Alltså hur är tabelläget och hur kommer de olika lagen att lägga krut på cupspelet här? Jättebra fråga, Bosse. För att det här är också lite grann var man ligger i tabellen och vad man är för lag. Jag kan garantera det att Everton ställer upp med det till bristningsgränsen, det bästa laget de har. De måste vinna den här matchen, för annars blir de lynchade hemma i Liverpool. Det är bara så. De kräver så otroligt mycket, de här fansen. Torsten har en poäng. Det kan bak, alltså liksom sparka dem lite i baken för att ursäkta, det här med att man måste vinna en match på hemmaplan, det kan sätta käppar i hjulet. Men om vi snackar och ställer upp med bästa laget, så gör de det garanterat. Här går de fullt ut och vinner den här matchen och tänka på Premier League efter. Men det gör inte de andra bottenlagen, så att säga. Så att jävla klurig match. Jag hoppas och jag tror att Everton har bättre offensivt, mer gå med som en spelmotor nu som de äntligen fått in, en som kan hålla i bollen, än vad Luton kan göra på bortaplan. Så att om jag läser den här matchen rätt, så kan man nog krångla sura grepp och vinna med 1-0. Har Everton vunnit FA-cupen sen du vann? Nej, det har de inte. De har inte vunnit någonting sedan 95 och det är skrämmande. Man har varit i 2 FA-cupfinaler och förlorat mot Chelsea bland annat. Så det här är ju ett lag som räknas som de 5 stora och de har ju vunnit allt på 70- och 80-talet. Och publiken kräver det här, så att det är 30 år sedan som de inte har vunnit en liga. Och det gottas ju Liverpool i själv. Men vi måste tillägga spelschemat för Everton är ju inte kul. 3 dagar efter den här matchen har de Fulham borta. Sen har de 3 dagar efter det Tottenham borta. Sen har de City, nej Tottenham hemma. Sen 10 februari City borta. Sen har de hemma Crystal Palace. Sen Brighton borta. Sen West Ham hemma. United borta. Liverpool hemma. Bournemouth borta. Newcastle borta. Så det är ju ingen rolig februari-mars. Ja, det är väl därför nästa ligamatchen mot Fulham på bortaplan, den blir ju väldigt viktig att starta den där sviten med en Det kan ligga i sin ordning då att Sean Dyche
säger omklädningsrummet, grabbar, vi måste ta en match i taget. Det är det, så när, det här titta måste inte vi, på schemat. Båda lagen har ju 10 dagars vila inför den här matchen, så jag tror också att man kommer ställa upp med bästa laget. Däremot tror jag inte man kommer vilja ha ett omspel. Alltså, jag tror inte att man, för det blir väl omspel om det blir kryss här, va? Ja. Det lär man väl vilja undvika när båda lagen är indragna i bottenstriden i ligan här. För det är väl ändå ligan som försöker rädda kontrakt som är det viktigaste. Så skulle det vara kryss med 10 minuter kvar kanske vi får se en våldsam offensiv. Så nej, vi måste ju, här måste vi följa med laguppställningen innan vi tar några beslut på den här matchen, som sagt, med tanke på Fulham om 3 dagar efter också. Det är ju en riktig, det är ju en riktig viktig match i spelschemat. Det är ju, med tanke på de andra matcherna de har på hemma och bortaplan, så är det ju 3 poäng som gäller mot Fulham. Så det blir intressant. Jag hörde att de fick ju klara besked, Everton-spelarna, och inte lyssna på uppsnack. Nej, men jag håller med dig, Jonas, om att det luktar väl liksom lite 1-2 mer än kryss. Men det är ju så i fotboll att du gör ju inte mål på beställning. Alltså, även om du inte har det där omspelet och du vill inte ha krysset, så det är inte så där bara att knäppa och säga att nu gör vi ett mål, ett av lagen. Så att den där helgarderingen, den tycker jag känns bra i magen. Om du inte är i Real Madrid i La Liga förstås, då får man med allt möjligt att spela 13 minuter tilläggstid och spela tills de gör mål. Som United på gamla goda till Ferguson time. Jag tänkte, det var ju krigar andra och bra mentalitet. Juventus var väl lite så också. Men... Juventus har aldrig fuskat. Ja, vi får väl följa, som du säger, startelvan kommer vi ju se här eftersom de spelar klockan 4, så att den blir viktig och procenten blir viktiga. Sen är ju Gomez sig skadad tyvärr, Anders. Att han, nej igen, det har jag missat. Han missar den matchen, så det är ju ett avbräck också för Everton här. Han har precis kommit tillbaka från en långtidsskada och det var bra. Det har jag faktiskt ingen uppdatering på. Det är våran motor och det är inte bra. Nej. Jag vet inte hur pass allvarlig skadan är, men han står som borta här i alla fall. Ja, hans krångliga vader igen. Han har varit borta mycket. Men Everton ska ju klara den här matchen i normala fall. Men som Bosse säger, de har gjort 2 mål på 5 matcher. Luton har gjort 8 mål på de här senaste 5. Så det är jävla skillnad. De gjorde mål mot City, så det räknas som 2 mål. Men Luton hemma och borta är också i natt och dag. Luton kan ta ledningen mot Arsenal, City och så vidare på hemmaplan. Jag säger inte någonting emot era tips här nu, men jag tror att de är mycket mer svagare på bortaplan. Ja, men det blir en spännande match i alla fall. Match 2 är Everton Luton. Vi ska också prata upp match 3, Leeds mot Plymouth, 16-0. Leeds som slog Petersburg med klara 3-0 här i förra rundan har även kört över allt i ligan just nu. 4 raka ligasegrar. Och Plymouth då, de vann med 3-1 mot Sutton i förra omgången. Och går också ganska bra i ligan. Det är 2 hyfsat formstarka lag som möts här. Bosse, hur känner du för Leeds och Plymouth? Ja, men den enkla tanken när man ser kupongen, det är ju att spika Leeds som är i bra form och hemmaplan och alltihop det där. Jag tror också att det här är ett läge där kanske Leeds. Jag köper hela resonemangen som Anders har där med hemmapublik och allt. Det gäller ju Leeds i allra högsta grad på Loftus Road. Så att det är klart de är det hemma. De är obesäkrade hemma och sådär. Men de här Plymouth tycker jag är ett ganska skönt lag. De spelar bra fotboll, gör mycket mål. De har faktiskt gjort 47 mål. Släppt in lika många. Så att det är lite fram och tillbaka. Men min känsla är ändå lite att ge dem ett kryss. Jag har tippat ett kryss här och det är mycket tala för Leeds, jag är medveten om det, och de har en del tunga avbräck också i Plymouth med spelare som en del nyförvärv som inte får spela i FA Cup och sådär. Men ja, det är lite, jag tittar på deras borta statistik och det är mycket kryss. Det är ett krysslag, så att jag slänger med det där krysset och hoppas på att det blir ett. Tony, du har ju med 2:an här. Vet du när Plymouth vann på bortaplan senast? Du, det här har jag hört förut om Watford. Och då tog jag bort Watford och då gick de och vann och inte hade vunnit på ett år. På om jag säger maj 2023, 7 juli. Ja, eller men maj. Det är bara ett halvår, det är ingenting. Då är det på tiden. Det var senast. Jag litar inte på något av de här lagen alls. Alltså, som Bosse var inne på, Plymouth gör mycket mål och släpper in mycket mål. Det är Hawaii och Leeds kan ju också vara lite Hawaii här. Och
Nej, jag vågar inte ta någon ställning till någon 75% spik i den här matchen alltså. För Leeds har ju ändå liksom, Leeds behöver ju snäppa upp sig i Championship också. De ligger ju på kvalplatser här, men det är ju bara några 2 poäng upp till Ipswich för direktplats och sånt där. Så jag vet inte, jag vet inte riktigt hur fokus ligger till här, men alltså deras fokus måste ju vara först och främst att ta sig direkt upp till Premier League när de är i bra form här, så sett. Så nej, jag vågar inte ta någon ställning. Det blir skittråkigt, de vinner väl med 2-0, men nej, jag smetar på hela brett här. Jag ska ha skräll. Anders, ett kryss måste väl räcka här, va? Ja, jag har ju också ett kryss, men när jag fick, vi kan säga så här, innan sändningarna så brukar vi alltid säga vilka 3 matcher vi ska snacka upp, och en spik och en skräll och så vidare. Jag fick informationen och prata om Sheffield United och Brighton, så jag har ju missat den här helt. Ja, det är kanske jag som, det kanske är Ja, jag som jag har fick missat. informationen och pratade om den, men jag har ett kryss på Leeds och de är ju 100 gånger bättre än vad Plymouth är på hemmaplan än vad Plymouth är på bortaplan, och de har inte vunnit som sagt var. Men ju mer man förlorar, desto närmare är man ju seger. Men kanske, kanske, kanske att de kan trolla till sig ett kryss på Ellen Road. Kanske. Leeds kommer ju kanske köra över, men jag har med krysset här för bra procent på krysset. Ja, men det är ju lite som Tony säger också, 75% på Leeds, den kommer ju gå upp ännu mer, upp mot 80, kanske över 80 till och med. Så att ett kryss skulle ju kunna vara lite trevligt. Det är en cupmatch det här också, det är för cupen, så att det kan ju hända lite med startelvorna också. Sen är det väl, om lagen roterar så har ju Leeds fördel här eftersom de har en mycket bredare trupp också, starkare trupp. Så att Bamford, 4 mål på 5 matcher, han är i stor form nu efter Ja. skadan här, så att också någonting att ta Annat, med. Dallas är ju skadad för Leeds. Det var ju synd, annars hade han kanske tagit rött kort. Farke här, såg du Bosse mot Norwich? De ledde ju med 1-0 på övertid. Han gör 3 byten, 94, 95 och 97. Det är sånt där man inte gillar när man ligger under och får spelet avbrutet, men smart. Taktiskt Smarta drag. coacher finns det många. Det är spelarna som är problemet. Ja, exakt. Ska vi prata Sheffield United Brighton också, eller ska vi gå på spikar och skräll? Nej, men jag kan dra den snabbt. Jag är ursäkta, alltid skriver upp och pluggar självklart om matcherna. Sheffield United Brighton. Här har vi två lag som ser FA-cupen som vi har pratat om ur två olika perspektiv. Sheffield United vet inte om de vill gå för FA-cupen. De vill ju självklart vara kvar i Premier League. Så att här kan det vara lite ställningstagande om de ska ställa upp bästa laget. Brighton kan ställa upp med det bästa laget vare sig de vill eller inte. Jag har X2 här för att det blir minst kryss i den här matchen, och då tänker jag mest på laguppställning för Sheffield som kanske vaskar den här matchen och går för att hålla sig kvar i Premier League med pengar, tv-rättigheter och så vidare och vara kvar i finrummet. Så har vi ju diskuterat om de andra matcherna också när vi snackar Everton och Luton och så vidare, Fulham. Men Sheffield United tror inte jag lägger så stor vikt på FA-cupen, så därför har jag X2 i den här matchen. Ja, de har ju en otroligt viktig match mot Crystal Palace på tisdag. Så att den här matchen, om det är någon de ska vaska så är det väl den här, om de ska hänga sig kvar här. Du spikar också Bosse Brighton här. Ja, jag spikar Brighton med alla de argument som Anders har dragit. För att jag tror att det här är en match där Brighton kan släppa lös. Alltså, de har ju gått lite knackigare, de har inte förlorat, men de har gått. De charmade oss ju alla och saknar den här med Thomas, som jag tycker är en riktigt bra forward. Just Han det. spelar ju i japanska landslaget där i Asien. Men, så att jag tycker allt talar för Brighton. Och det är väl ganska självklart att trots att de också är på lite uppgång igen, Sheffield United där med Wider, och de gjorde en bra match mot West Ham som jag tittade på och sådär. Så tycker jag att det här är, med alla de argument som är sagda, så tycker jag det lutar mycket åt en bortaseger i FA-cupen. Och lågt sträcka där Tony, 51% just nu på Brighton. Ja, men det är en bugg i svenska spel, det kan inte stämma. Det kommer ju gå upp, måste ju gå upp till 65. Mer kanske. Jag vet inte hur det kan vara så lågt. Men får vi den så här lågt, då kan vi klippa till spiken. Men jag vet inte alls, det som Anders är inne på tidigare, hur ställer sig Sheffield i den här matchen? Nu är det en 16.00-match och man hinner att checka laguppställningarna innan också. För det är klart de vill vara kvar i Premier League, men de kommer ju åka ur Premier League. Det är ju redan skrivet i stjärnorna. Det är ju
Alltså det är ju om Everton får 10 poäng minus, ja, Luton, ja, Burnley, ja, nej men det går ju inte, det är ju, nej det känns ju alldeles för, Everton kanske till och med får tillbaka poäng också, det vet man ju aldrig hur det där funkar. Och då är Det är ju bara det halva serien är ju kvar. Det är ju 19 matcher kvar, 18 matcher ja, kvar. men det är inte mycket som tyder på att de ska ändra en trend på 17 mål och 51 insläppta. Det är ju alldeles för klent. De har ju ingenting att hämta i Premier League alltså. Så vi får se hur laguppställningen är i den här matchen. Det, så, så är det. Det där är lite intressant. Jag kommer ihåg när Wigan, när de låg ruttet till och åkte ur, men vann FA-cupen och fansen sjöng där på Wembley, we're going down with the cup. Och det är klart att visst kan det bli en sån utveckling för Sheffield United att de redan har gett upp. Men nej, jag tror inte riktigt på det i det Jag här har fallet. svårt att tro, Bosse, att de har gett upp. Inga engelska lag ger upp, men Nej. tanken är ju faktiskt åt det hållet. Nej, men det är ju 7 poäng upp till Everton. Får de minus 10 så är det ju, då är det ju bara 6 poäng upp till Luton då. Och Luton, det ska de ju kunna hämta in. Det är inte Manchester City de ska plocka in de poängen på. Så jag tror inte att de har gett upp, men det är klart att det är tufft. Tufft läge med 10 poäng på 21 matcher. De har inte gett upp, men jag har gett upp. Ja, det är en Det jävla skillnad. är bra. Ja, jag kommer in på Brighton när vi pratar spikar här. Eller jag kan väl börja. Jag tar ju Brighton som spik här. Jag tycker att det är bra skadeläge också på Brighton. Man har ju gått lite mållösa nu i några matcher, men vi vet ju att Brighton är ett lag som kan göra mycket mål också. Så att jag tror att man inte kommer ha några problem med den här matchen. Just nu är ganska bra procent också. Mitoma är borta, men annars är inga spelare på afrikanska mästerskapet. Så att man har ju i stort sett hela truppen tillgänglig här till den här matchen också. Och Sheffield United då, de måste ju koncentrera sig på ligan om man ska ha någon chans där. Har en viktig match mot Crystal Palace på tisdag, så att jag tror att man är lite tudelad i den här matchen och Brighton vinner 3-1. Helt enkelt. Bosse, vad har du för spik? Nej, men det finns ju några sådana här lite mumsiga spikar, men jag gick och valde Blackpool som jag tycker är i kanonform och som har ett ganska mysigt forwardspar och en ung tupp som heter Dembele där som jag har kikat lite extra på. Så att jag spikar Blackpool för deras form och att de har ett vasst forwardspar. Charlton var länge sedan de vann någon match överhuvudtaget om jag minns rätt nu då. Så att min spik är klar, lägger jag på Blackpool. Det är fint, sån där 38%. Det är sådana man vill hitta om man ska hitta en bra spik också. Anders? Jag snackade upp min Everton-spik och står fast vid den med allt vad det innebär. Mycket, mycket, mycket att bevisa med en ångest i rösten. Litar väl inte 100% på Everton, men hoppas med hjärtat att de kan slå Luton. Så det är min spik, Everton. Jag bara Härligt. tillägga det Jonas, för jag missade det. Alltså, kom ihåg att Blackpool är ett av ligans absolut bästa hemmalag, kanske det bästa. Ja, men verkligen. Jag kan också lägga till att Sheffield har Brewster avstängd här också och skador på båda backarna, Basham och Love. Så att Sheffield har lite avbräck också. Tony, vad har du för spik? Jag har ingen direkt fast spik så långt, men det finns ju några man suktar lite efter. Det är ju, har ju varit inne på här, det är Blackpool, men den är på väg allt för högt. Jag såg Leighton i helgen, som jag hade spikat dem till 22%, och de spelar ju ut Bolton, dock hemma då, men är i bra form, så det, jag funderar på. Jag hoppas att Reading drar upp lite, så kan man fula sig med Leighton som en riktig jokerspik faktiskt. För de spelar riktigt bra. Alltså. Det var bra fotboll alltså. Av alla matcher så valde jag se den och den var bra. De spelar bra, och de har bra organisation och de är riktigt farliga. Alltså. Det är bra dynamik i laget, och man såg på kroppsspråket också och sånt är ju otroligt viktigt på den här nivån, att man har bra dynamik och bra, en falsk trygghet att tro att man är bättre än vad man är, och det får man resultat av såklart i all idrott, om man tror på det man gör. Och det gjorde de, för de spelar ju fullständigt ut Bolton, och även om Och vad var Bolton var procenten nära, där? Det var 25% eller vad var ja, det? 22 eller 23 25. till och med. Så det var riktigt, och de var bra. Så det är ju ett alternativ.
Sen har vi ju även en liten annan fräckis. Det är Stevenage borta mot Wigan till 31%. Det är också ett alternativ här för att jaga lite pengar. Det är ju så mycket Ja. översträckade Och favoriter. där känns det ju också lite som att procenten, det är något konstigt på Svenska Spel kanske, eller om den kommer ju gå upp i alla fall. 31 kommer vi inte få Stevenage, men en bra procent just nu. Bosse, har vi någon skräll då? Ja, men i min skräll, ja. Jag satt och försökte få igång min lilla penna. Det var intressant att se att Torsten hade tre spikar och sen väljer en fjärde där. Det var också viktigt, tycker jag. Men den ska jag tänka på lite. Det var roligt. Jag har Plymouth som lite skräddare och mot Leeds. Så vi har ju varit inne på att snacka lite på varför. Och det är ett gäng som är lite oberäknelig, gör mycket mål, släpper in en hel del också. Men det kan passa lite det här som vi har varit inne på, att Leeds kanske inte lägger allt krut på den här matchen i sina ambitioner ändå att återvända till Premier League. Så att jag tycker man ska ha den varningsflaggan uppe där lite på den matchen. Man kanske till och med ska helgardera den. Och Anders, du har hittat något i... Ja, jag går ju på, det här är ju en FA-cupmatch självklart, och i matchen Leicester-Birmingham kommer jag spela 1-2, min skräll i Birmingham. Leicester, de har 18 matcher kvar i Championship och de leder med 8 poäng. De kommer att gå upp i Premier League på en av de här direktplatserna om inget otroligt händer med skador och så vidare, så de är redan klara där. Men nu möter man ett lag som heter Birmingham, som har haft det väldigt kämpigt med Rooney. Sparkar Rooney, de har 4 raka utan torsk. De verkar ha harmoni i laget och det räcker långt. Kanske att Leicester får svårt i den här matchen och bara köra över ett lag i form med harmoni i omklädningsrummet. Jag ser att alla har med ettan och Bosse har spikat Leicester. Lite varningens finger för Birmingham, för det är ändå FA-cupen. Och de står i 15%. Så den vill jag ha med bara för att det kan vara en liten skrällvarning med ett lag som är i form och har harmonin i laget. Här är ju lite så varning att man ska inte spika både Leeds och Leicester, utan här måste man ju välja att gardera någon av dem i alla fall. Och som du säger, Birmingham har ju 4 raka nu när de har bytt tränare utan förlust. Så de är lite på gång. Och Leicester kommer ju dra upp i procent här, säkert upp mot 75-80% de också. Så att, vore trevligt om den där också kan skrälla till kanske. Tony, vad har du för skräll? Ja, det är samma här. Det är ju inga, har väl inte direkt några fasta, men det är som både Bosse och Anders har varit inne på tidigare här. Plymouth bör ju ta med, de bör ju vinna någon gång på bortaplan och ska vi jaga pengarna så må ju Leeds ja, inte vinna. Sen har vi ju, vilken var den andra här nu som var lite intressant? Vad var det du var inne på nu då? Det var ju Birmingham. Birmingham. Birmingham, ja. Båda de matcherna har jag helgarderade. Och jag tycker att Birmingham, 15% i ett lag med harmoni, självklart ska vi ha med dem. Vi helgarderar båda stora hemmafavoriterna, i alla fall. Och även, jag tänker Preston också, det är inte min skräll, men den är också lite spännande att spana in också, för Millwall går inte så bra. 3 raka förluster på Millwall. Men min skräll är ju din spik, Tony. Leighton Orient här, där jag väljer kryss 2. Det är ju Reading som är favoriter i den där matchen. Men Reading är ju långt ner i tabellen och Leighton har ju 5 raka utan förlust här och vann ju mot Bolton som du säger, helt välförtjänt. Och Readings bästa spelare, Ben Elliott, 21-åringen här, han är ju borta med Kameruns lag i Afrikanska mästerskapet. Det är inte ofta League One-lag har Eller Championship-lag har lag, League One-lag har spelare i de här matcherna, men han är borta i alla fall. Så att Reading 8 vinster bara på 27 matcher. Inget lag att hålla i handen riktigt. Visserligen har 7 av de här vinsterna kommit på hemmaplan, så att man är ju bättre hemma i alla fall. Men Leighton gillar jag på den här kupongen till Alltså, de är ett bra bortalag och 33%. så har de har inte släppt in, de har inte gjort mycket mål heller. De har inte släppt in mycket, men det jag såg mot Bolton var ju inte att de var väldigt defensiva heller. De spelar ganska snabb anfallsfotboll och skapar chanser liksom. Så. Ja, men det Kanske överpresterar, men de tror i alla fall på sin spelidé, så den må med alltså. Är det något mer vi vill säga eller är vi nöjda så här?
Ja, det känns bra. Skönt att slippa United på stryket i alla fall. De är ute va? Är det båda cuperna? Nej. De är ute ur allt, så jag vet ja. inte, jag orkar inte. Jag får magsår av Jag den här. till. Onana spelar afrikanska mästerskapen och har noll i räddningsprocent efter två matcher hade han. Det var väl lite strul när han skulle ta sig dit också, tror jag, om jag läste rätt. Jag har sett mycket sköna memes med Onana den här veckan i alla fall, så man har fått sett skratt. Såg ni den sketchen med Onana när han kom tillbaka till United och United-spelarna hade klätt ut sig som City-spelare och sa att han hade kommit fel. Sen när han gick så vart de glad. Det var någon tecknad sketch. Det var jävligt kul alltså. Jag ska se om jag hittar den och skickar den till er. Alltså, det var riktigt humor alltså. Ja, är ni med på lite veckans jätteidioter så länge? Ja. Vi har ju Svenska fotbollsförbundet, det är ju ett förbund som kan tabba sig, men det finns flera. Elfenbenskusten, de sparkar sin tränare Jean-Louis Gasset efter att man förlorar mot Nigeria 0-1 och sen mot Ekvatorital, säger man så, Guinea, med 0-4. Då fick han sparken, men bara några timmar senare så stod det ju klart, för man hade en liten teoretisk chans att ta sig vidare, att man gick vidare till åttondelsfinal här. Så nu står man utan tränare. En liten tabbe. Ja. Man sparkar alltså honom innan det är klart om man går vidare eller inte. Och så blir det så att man gick vidare i alla fall. Men hur kan de förlora med 4-0 mot Ekvatorial Guinea? De har spelare i tjeckiska andra divisionen, spanska tredje divisionen. De har en vänsterback som spelar forward. De har spelar alltså i polska division 2 och det tar mig fan med i alla slaviska underligor och ändå lyckas de så bra. Och det är hemmanationen också, Elfenbenskusten här. 0-4, en smäll. Det är otroligt märkligt. Alltså, det är så stor klass på spelarna i Elfenbenskusten. De plockas ju från ligor på högsta hyllan liksom. Luktar det utredning, känner du, Torre? Nej, jag vet inte, det är så jävla konstigt alltså. Hur kan ett lag som, alltså, de har en vänsterback i tredje ligan som är 34 år gammal och spelar forward i landslag och har gjort mest mål. Liksom, vad fan de är det som har händer? Jättebra lagmoral där. Ja, det måste de måste ha sjuk. Alltså det måste ju vara, alltså de måste ha blivit lurade hela livet om att de spelar på högsta nivå. Jag vet inte, det är bara märkligt. Jag kollar vilka de fick i lottningen, Elfenbenskusten. Har vi koll på det? Jag visade ju den bilden nyss, men jag kommer inte ihåg. Ja, de har en chans i alla fall att ändå ta sig vidare till kvartsfinal. Vi får se vem som leder laget, helt enkelt. Andra då, det är ju Australian Open och match mellan Kovacic från USA här och hur säger man det där, Tony? Kachanov. Han är ryss, va? Men, ja. Och vi kom in här när Kovacic servar, eller Kachanov servar, och Kovacic slår en retur som bollkallen räddar här innan den hinner studsa. Så att bollen ska spelas om, för att det är ett viktigt läge här också i matchen. Kovacic som har förlorat första set. Vi kan kolla på reprisen här. Men det här är ju ingen veckas idiot. Ju. Det ja, men, jag tänker bollkallen här som fångar bollen innan den studsar. Ja, det är sant. Men Kachanov ger ju poängen till exakt. Kovacic. Det är sportsligt. Han skulle kunna ha spelat om den eftersom domaren dömer den som ospelbar här. Så. Jag måste prisa bollsinnet, spelsinnet hos bollkallen där som läste av det där innan. Så att ja, jag... precis. Hon ser vinkeln att den här kommer gå ut, eller han. Ja, solklar. Men det är ju stort av amerikanen här, Kovacic, ja, att han verkligen ger bort poängen i alla fall. Han hade ju kunnat vara en nitisk att den här ska spelas om. Den hade kanske kunnat tagit vind. De är ju ganska sportsliga som regel, tennisspelarna, när det är sådana självklarheter. Sen är det ju att de kan vara lite tjuriga på att bollen har tagit på linjen och inte har gjort det och sånt där. Men det är ju vad de tror och i striden sätta. Så det köper man ju.
om man är säker att man har sett att den är inne, men annars är de ju ganska sportsliga och som regel och brukar bjuda till faktiskt. Fast den Cash, här Cashan jävla har blivit videon. väldigt arg. Han ska prata med domaren efter matchen, även fast han har fått den här poängen sen också, så vill han prata om den här regeln. I dessa PK-tider som vi ändå är inne i, får man säga bollkalle om en tjej då? Ja, är det en tjej Ja, så... du vet väl inte hur den där personen identifierar sig, Anders? Nej, men det är egentligen inte frågan. Om det är en tjej som fångar, får man säga bollkalle? Jo, men jag tror det är väl som brandman Du, de har gjort om det eller här. Det är, Brommapojkarna. jag tror inte det Anders, heter bollkalle och bolltjej längre heller. Så, nu är vi nej. inne på Men farligt vatten. det heter fortfarande femmanna, sjumanna, elvamanna. Sug på den. Ja, just det. Oj. I Ja. Norge ska de ju byta namn på länsman. Det är ju som polis, länsman. Det ska de byta nu till, ta bort Det är funderar på. mycket som ska bytas. Den här då, Jag tredje kommer att tänka kandidaten. lite. Jag kommer att tänka lite på Mats Wilander när han gav bort matchbollen i franska Just där, det. så Ja, det då är sen vann det i alla fall. Ja, nog om detta. Ännu större förstås. Vi har ju den här också. Den här såg du va, Bosse? Ivan Toney, de får frispark. Och kolla nu. Först flyttar han Yes. en decimeter höger. Domaren tittar inte, då kan vi ta en decimeter till och flytta strecket också här. Genialiskt. Är det det? Är det geni eller idiot? Sen så Det får är han ju en bra vinkel för att kunna skruva in den här bollen. Fusk eller vad säger vi? en liten snabbis bara, så jag vet att Anders och jag, och jag hörde Torsten också nu, vi har olika uppfattningar här. Alltså vinna till varje pris ligger liksom i, på något sätt, i lite idrottsmannens psyke. Så att jag köper det. Däremot så köper jag inte att inte Fifa, Uefa och de nationella förbunden tar VAR och ser till att man håller sig inom regelverket. Det här är ju, i min värld är det fusk, men jag köper också att man som elitidrottsman försöker hela tiden att flytta processen framåt och tänjer regler och tänjer på begreppet fuska. Men jag tycker då att ansvaret ligger hos Fifa och Uefa och nationella förbundet att se till att det här inte kan ske. Och det här är ju naturligtvis en VAR-situation. För om VAR tittar på det här så kan man ju liksom förekomma och se till att det inte... Sen var det ett vackert mål. Men du säger, han är ju skön, han tar ju färgen från gräset och lägger det borta. Alltså, det här har Tony gjort förut. Det här är inte första gången, det här är klassiskt Tony. Och jag såg Ben Foster bryta ner det här och han dömde ju, han som målvakt, han tyckte att det var helt rätt av Tony att göra det här. Det här är klassiskt, det här gör alla. Det är inget det, men det är ju målvakten och domaren som måste följa med. Målvakten följer inte heller med på det här. Och muren följer inte heller med på det här, så de står ju kvar. Så det Ja, är ju... någon borde ha sett det från muren. Så, det är för, så, så Tony, han sträcker på linjerna så mycket han kan. Han tar till och med färgen och flyttad färgen. Gjorde Och... du så här, Anders? Nej, Det fanns gjorde inget färg på vår tid. Nej, men det är genialiskt. Det här är genialiskt. Men det är ju muren och... Det är domaren, eller målvakten, ska ju hålla koll på det här först och främst. Det är hans uppgift. Och han ska ju informera domaren att hallå, han har flyttat bollen, men han har ju ingen aning. Och han checkar ju inte efter hur det står med muren. Och muren står ju helt, så det är ju, jag tycker det är genialiskt. Alltså. Det är bara dåligt av försvaret det här. Alltså. Och linjedomaren har ju svårt att se från den här vinkeln kan jag tänka mig eftersom det handlar om en decimeter i sidled så att Det är säga. mer än en decimeter, det är en halv meter. Han flyttar bolljäveln och ingen märker det. Det som förvånar väldigt mycket det är ju att den där muren, att ingen av de som står i muren ser att det här händer utan står och tittar och drömmer om någonting annat. För att någon av de där som står där, fyra, fem gubbarna i muren, måste ju kunna se det han gör. Men Alltså det är ju... det var mycket som gick Ivan Tonis väg den här gången. Och diskussionen om det, om vem som har ansvaret för att det inte ska kunna fuskas i idrott, den diskussionen kan man ju ha. Men 22an här, han är helt ute och surrar här. Alltså, han står kvar och han har ju sett det. Och han står fortfarande och dagdrömmer på vilken klubb han ska gå ut på efter matchen. Det är helt sjukt att de inte... Jag tycker det är så... Alltså, det är inte bara en decimeter, han flyttar bolljäveln två gånger. Han tar liksom färg och smetar på och de står bara där och inte gör något. Jag tycker det är... Men Alltså, det är som bara... Bosse säger, det är ofattbart att de inte ser det. Vad fan? Ja. I muren där. Och så Ja, med det är ju bara... Yates heter ju han som står där. Han är ju riktkarl kallas det när man står till vänster där. Så att det är ju hans uppgift. Det är han som allt ska falla på egentligen här. Och sen förstås VAR då, som kanske borde gå in och ändra någonting eller Fantastiskt. bestraffa i efterhand kanske. Jag vet inte, men intressant i alla fall. Fjärde sista. En boll.
har hamnat i kanalen igen. Se om det går bättre den här gången. De har ju en ganska bra taktik här ändå, tycker jag. Det tror jag. Jag tror inte det här var ser jättebra ut. Alltså. Det ser bra ut just nu, eller? Ja, men hur fan ska han det? Det är väl inget som kan gå fel. Det för, tror han att han är Spider-Man, eller? Här kommer bollen i alla fall. Det finns ju inte en chans att han orkar ta sig upp. Det är bara att glömma, liksom. Bollen är fixad. Han kastar upp. Men nej, när han kastar, då fångar ju kompisen och släpper. Och missar ju. Han missar ju bollen dessutom, så att det gick inte som de hade tänkt riktigt här. Men vad fan? Han fångar och släpper. Ja, vi får se. Underbara bilder. Ja. Ja, veckans jätteidiot. Är det Elfenbenskustens förbund? Eller är det bollkallan? Eller är det Ivan Tröny? Eller är det bollkallan? Eller de här som ska fånga bollen i kanalen? Nej, fyra känner jag direkt. Alltså. Ja, jag går på fyra nog. Hålla i polarna och så försöka fånga bollen. Nej, det är bra. Köp på, släng ner polarna i kanalen. Nej, men det är ju Elfenbenskustens förbund. Vad driver de med såklart? Det är ju bananrepublik i de där förbunden i Afrika. De går ju på så mycket impulser i sina beslut. Så du kan ju inte sparka en tränare om du inte vet att det är klart. Liksom, och men det är där. Svårt att veta bakgrunden. Så att därför passar, annars håller jag med det. Men man vet inte bakgrunden. Men ja, det, är ju allt, det känns inte som att det behöver vara någon bakgrund. Det är bara rent politik och någon som ska ha köpt en ny förbundskaptens roll där. Liksom. Janne hade väl blivit sparkad 2021 om vi hade haft Elfenbenskustens president säkert. Oh. Som styrde. Ja, nej, men vi tackar för oss. Och så jobbar vi in 13:30 i helgen. Man kan köpa våra andelar på Direkten Ryd som vanligt. Gå in på Svenska Spel, sök på bettingstugan på andelsspelsidan. Får ni ha en trevlig helg, grabbar. Och så ha det så bra allihopa. Hörs vi om våra stora rad också. Lycka till oss tandläkaren, Bosse. Ja, tack Bosse. Inte för mycket narkos nu. Nej. Ha det bra allihopa. Hej då. Hej.